When you feel it's hopeless, when you think that you've lost all, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone. Jelle, vill du starta vloggen? Jelle kan gömma sig bakom Darth Vader. Ja, den här fick vi av Elin. Han twerkar när vi kör. 3 timmar och 24 minuter. Fast den andra är en minut snabbare. Om man tänkte, då kan vi ta den vägen när vi ska neråt sen igen. Då kör vi den då. Ja, nu rattar vi den här kajutan. Är du redo? Ja. Safety first. Ja, det är bättre. Musik! Nej, ja, det fixar jag. Bärsen måste gömmas! Du får inte stå med bärsen i allt. Nej, jag lägger det bort. Tåg! Då är vi i Ackerland igen då, för nyår. Vi parkerar bilen lite utanför, tror vi tåget in. Ja, vi har varit nyktra i några månader, nu är det dags igen. Good to be back. Ja, det. Hallå. Guess who's back, motherfucker? Nu är det pengatorsk alltså. Där min börjar. Följarna undrar, hur fan var du varit? Jag är här då. Jag har alltid varit här. Vad tycker ni om att matchande? Jag har faktiskt matchande. Beardlines. Vad tycker du, Elin? Ew. Varför är ni äckliga? Elin, du vet hur man avslutar grejer. Nej, för fan. Jag vet var när jag varit någonstans, så jag har tänkt. Jag säljer bara 4, så trycker jag in den snabbt. Nu ska du få se på äventyr. Ja. Hallå. Thanks for the ride, man. Hey, you too. Thank you. Hi, looking for Kevin. Hej. Jalla bro.
Jag vet din favoritpizza. Man märker liksom. Här ser man väl ganska bra. Det här är mer stressat än nyår i Sverige. Nu är det dags för Kevin och tyskarna. Jag vet. Nej, men här är ni i alla fall. Andreas. Hej då 2019, Andreas. Hej då. Som ni kanske har märkt så var det inte så mycket material från Auckland. Vi har inte varit här så jävla länge. Nej. Vi såg lite fyrverkerier, sen lämnade vi skiten på en gång. Fyra nyår. Hälsa på lite saknade människor. Och nu lämnar vi dem igen. För att dra så långt upp i norr vi bara kan. To a place called Kirikiri. Kirikiri ska vara i 2 veckor. Innan ut och resa i 2 veckor. Och sen när han kommer efter 2 veckor. Då åker vi tillbaka hit till Auckland igen. Får jag hämta upp honom? Ja. Vi ska åka bil i 4 timmar. Teleporterar jag till Kirikiri istället då. Det blir kanonbra. Ashash! Men det här är fan inte Kirikiri! Det är standard att vi måste ha en sån här. Från Coffee Club, New Zealand. Sponsrat. Innan vi är ute på våran resa. Nu kör vi Kirikiri då. Då har vi Kirikiri! Ja. Jag vill se om han har boende åt oss. Jag vet inte stå. Tack och hej!